20 tio, hur kan du utan att använda räknaren förklara för en kompis att roten ur 13 ligger me mellan 3 och 4? Ja, kan vi väl dra en tallinjen. Där är 3. Där är 4. Men 4 egentligen är roten ur 16 också. Och 9 är också roten ur 9. 3 är roten ur 9. Så det betyder att om jag har roten ur 9 till 16, eller någonstans där är roten ur 13. Så ja, det räcker att förklara så. Att 3 och 4 är egentligen roten ur 9 och roten ur 16. Så har man roten ur 13 ligger mellan. Det behöver inte vara mitt emellan, men mellan i alla fall.